you talking to me? Go ahead, punk. Make my day. God eftermiddag, rikspolischefen. Vi på Säpo har tillsammans med kollegorna på MUS på Försvarsmakten, vi har tittat över den här nya kod- och krypteringsnyckeln och kommit fram till att den håller inte riktigt måttet. Den är helt enkelt för enkel att knäcka. Korrekt uppfattat! Sierra Whiskey affirmative! Nonsens, koden är ju toksäkra. Tok kommer upp i våra huvuden av helt andra anledningar. Tango Romeo! Tango Romeo! Acknowledge last! Tango Romeo, acknowledge! Sluta med era gerillababbel där ute nu och så lyssnar ni på mig istället. Ingen kan de här koderna förutom jag. Och vi byter kodnyckel baserat på veckodag. Idiotsäkert, och jag kan inte få sparken. Fiddly flöjt! Romeo, Papa Charlie! India, Delta, India, Oscar, Tango! Affirmative, affirmative! Ja, men låt oss höra nu då, ett krypterat meddelande. Hur skulle ett meddelande låta för idag? Ja. Vi säger, jag heter Dan Eliasson och jag är rikspolischef. Jig heter din Eliasson och jig är rikspolischef. Alltså, driver du med oss? Inte ills. Det här är illvilliga sikir. Och hur skulle samma meddelande låta imorgon? Jög höter Dön Ölösen och jög är rökspölöschef. Så det enda ni gör är att ni byter vokal utifrån vilken veckodag det är? Ja, men hur vet du då vilken vokal som hör till vilken veckodag? Det styr ju... Ja, men är det vanlig svenska attack? Det är ju himligt ju. Ja, jag tror att vi alla är betrodda här. Inga fiender i sikte. Fiender! Enemy! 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 Who spotted enemy? Confirm! ASAP! No enemy! Only India Delta, India Oscar, Tango. Lite adrenalin här, tror jag. men vad, hur och var förvaras de här krypteringsnycklarna då? Runt min arm. Din arm? Ja, jag har faktiskt designat några små armband här. Måndag A, tisdag E och så vidare. Hashtag jättesäkert, hashtag jättesmart, hashtag armbandelivet. Mm. Hashtag är du helt jävla dum i huvudet. Alltså, det här är ju en kod som dagisbarn lär sig. Den kod som Fantomenklubben använder. Alltså, det är en kod som står på baksidan av kartongen till puffade frukostflingor. Oh. Negative, negative. Only India Delta, India Oscar Tango. Roger that. Men det här är faktiskt inte så enkelt. Ja, men det står ingenting om koder i min partibok, och på alla de här SSU-lägren hos Unga Örnar fick man inte lära sig ett dugg om krypteringsstandarder. Men hur skulle ni gjort själva då, om ni nu är så duktiga? Mm. Ja. Vi hade valt en kodstandard som är lite svårare att kryptera och knäcka. Min kollega kommer nu att förevisa Säpos motförslag. Vovisos kokulololle hohavovalolltott en bobetottott rorre kokodod såsom om dodenon herror. Jojesosedottottott! India Delta India Oscar Tango. Confirm! Nämen! Vad dillar ni om egentligen? India vadå? Och vem fan är Oscar? I som i India, D som i Delta, I som i India, O som i Oscar, T som i Tango. Confirm! Så vad blir det? I, D, I, O, T. Confirmed! Idiot! Confirmed! Nej, vet ni vad? Jag tycker ni är dumma. Och jag tänker faktiskt skvallra till Stefan. Jag kommer att behålla den här kodstandarden, vad ni än säger. CDC! Gekvill! Årets nyårsrevy i Karlstad heter Kabaré växer och har premiär på nyårsafton som vanligt. Genom scendekoren så vill man i år visa att det byggs väldigt mycket runt om i Karlstad. Dekoren är lite rå med byggställningar och plankor.
och den är utsmyckad med bland annat ett artscape-motiv av den vita älgen samt ett mumintorn. Och många av skådespelarna och dansarna är kända från förra årets revy, och Susanne Carling är det som regisserar även i år. Då är det dags för revy igen. Vad kul! Mm. Ja, verkligen. Det är jätteroligt. Och i år då? Jag ser i scendekoren här att det är mycket Karlstad, mycket Värmland. Mm. Kabaré växer heter vi ju. Karlstad växer. Och vi växer med Karlstad kan man säga. Mm. Ja, vi försöker ju ta med liksom delarna av Karlstad så gott det går här. Eller kanske de framtida delarna. Det finns ju även lite blinkningar till vad som kanske kan dyka upp i stadsbilden med i vår scenografi i år. Så att det kommer att bli kul att få börja leka i det här nu när vi har byggt färdigt och få testa sketcherna och låtarna och allting i dekor. Det kommer att bli häftigt. Och det känns som att ni har haft mycket material att plocka från under året. Det har vi varit lite bortskämda med faktiskt. Vi är ganska många som skriver. Och vi sitter och läser och så ser vi, skrattar alla, skrattar några, skrattar ingen. Och så gallrar vi utifrån det. Så det har varit en svår process men väldigt rolig. Och vi tycker vi har landat i bra material. Jag hörde att ni har väldigt kul på repetitionerna. Ja, men det har vi absolut. Mm. Och så, ja, men som du säger, det har hänt mycket lokalt liksom i år. Och det är också kul att vi kan ta med så mycket grejer som är härifrån. Även om vi plockar in saker även internationellt och nationellt. Liksom. Så det är ju roligare när det blir Karlstad och vi får driva lite med det vi har här hemma. Liksom. Mm. Det ger ju lite extra krydda. För att det känns inte som att det är smala nyheter som folk inte har uppfattat. Utan jag tror att de flesta har lagt märke till exempel debatten om Muminlandet på Skutberget. Där vi kommer att, svårt att undvika den. Det är ju ganska svårt att undvika den. Och det finns att plocka av helt enkelt även innanför kommungränsen i år. Och det sen har vi liksom även allmängiltiga ämnen som hur gör man när man grillar hemma på sommaren? Mm. Alla kommer känna igen sig tror jag i det. Tinder känner många till, kanske inte just min generation men definitivt de som är yngre. Mm. Alla vet vad det är även om man själv inte har använt det. Det finns många sådana grejer liksom, eller tv-program som vi hintar till. Nej men jag tror man kommer, även om man inte har läst just den nyheten så kommer helheten ändå liksom gå rakt in. Och det är mycket skratt men det är också mycket, en del allvar. Ja, precis. Jag tänkte också på det nu att vi har ju även mycket tråkiga nyheter som har tagit över media. Nu sista månaderna så har ju MeToo-rörelsen slagit igenom med en enorm och tyvärr välbehövlig kraft. Och det måste vi ju ta upp såklart och nämna. Och det är många som har gått bort. Som vi uppskattade väldigt mycket innan de gick bort. Det är ju ja men Rickard Wolf, vi har Sven-Erik och det är liksom många både lokala och nationella även där med ja men Hasse Alfredsson och det är liksom jättemycket även tråkiga saker. Liksom. Precis. De som har gått bort och det är tråkigt att de har gått bort men då vill vi i alla fall lyfta dem här hos oss liksom. Då har vi tyvärr inte kunnat få in alla. Det har ju varit ett väldigt fullt sånt år, tyvärr, tycker jag, med många stora legender. Liksom. Men vi tänker ju så här att vi, från förra året, för då hade vi med ett allvarligt nummer, och det blev ganska väl emottaget. De tyckte det var bra, och tyckte att det faktiskt funkade att ha en revy, för det var vi väldigt oroliga för. Och då vågar vi ta upp några allvarliga grejer. Men då är det också lika viktigt att vi liksom tar något väldigt roligt efteråt. Så att man får bryta den känslan så att man inte fastnar i den känslan. För vi vill ju att när man går ut härifrån då ska man ha mått bra. Och man har med sig en härlig känsla ut. Och man har skrattat och sådär. Delat med sina vänner liksom. Och det är mycket dans också. 19 dansnummer hörde jag. Ja det blir väldigt mycket dans. Och det är ju, ja men det är nog mycket möjligt att det ligger där någonstans. Ja. Och men det är jätteroligt. Jag är ju själv ingen dansare någonstans känns det som. Men, jag blir ju det under de här kommande veckorna nu. Och det är det som är så häftigt. Att jag kanske sökte till Kabaré för att jag tycker om att sjunga. Och för att jag gillar att stå på scen och spela teater. Men det krävs liksom att man gör allt här. Och då är det bara att hoppa in i dansnumren också. Och helt plötsligt så kommer koreografen och säger att nu Krille ska du stå längst fram i den här så nu gäller det bara att lära sig för nu har du ingen att titta på heller och då får man köra på det och det blir jättebra liksom och det är häftigt att alla ja hur många är vi 12 på scenen faktiskt gör allt för dansarna måste ju också lära sig att sjunga och skådespela på samma sätt. Det är faktiskt bara bandet som sitter säkert. De får spela.
Men hade vi lite kunnat också, så hade vi nog lirkat ut dem där. Men, ja, sjunger får de göra ibland. Ja. Köra lite. Och premiär på nyårsafton. Ja, två föreställningar och fullt ös. Och sen lite kalas på det, så blir det en super nyårsafton. Ja. Allt man kan begära.